HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs och Jönköpings Energi. Det är tisdag morgon och en ny vecka har börjat för HV71 där man ska möta Rögle BK på bortaplan. Simon, ni kommer från en vecka med lite blandade resultat och kanske inte någon jätterolig insats i, i senaste matchen i lördag Simon, hur har tankarna gått sedan den här förra veckan? Det har varit jättejobbigt såklart och en stor besvikelse på, på oss själva. Vi kommer inte alls upp i prestationen överhuvudtaget. Så att eh, vi har jobbat väldigt, väldigt hårt här nu, eh, både teoretiskt och praktiskt för att eh, ja, vända, vända på den här skutan. Vad tror du att, eh, liksom, är det en mental bit eller är det spelmässigt? Eller vad, vad är det som inte har klickat? Eh, ja, det är väl en blandning. Eh, när det inte riktigt går som man vill, då, då vill man ännu mer och, och då kan det låsa sig. Eh, eh, men samtidigt här nu så eh, det är i motvind. Draken lyfter också så att det, det gäller att vi får in luft under vingarna här nu så och då kommer vi komma ut starkare eh, efter det här. Mm. Säsonger är ju både dalar och karuseller ibland. Så där. Simon, hur, hur, är liksom, hur jobbar ni i truppen just nu? Du säger att ni jobbar både praktiskt och teoretiskt. Kan du, kan du ge några exempel på hur ni jobbar? Eh, ja, men vi, vi går tillbaka och kollar små detaljer, kanske gör små, små justeringar. Det är inga omvälvande grejer utan vi, vi har vårt grundspel men det är små justeringar som kan göra stor skillnad och framförallt en, en känsla som, som blir annorlunda. Eh, sen eh, Teoretiskt så vi, vi har vi tre ord som vi jobbar eh, eh, väldigt mycket med. Det är fokus, närvaro och engagemang. Och det, Någonting du ska kräva av dig själv hela tiden och av alla andra också. Så att vi har luftat lite och jobbar, jobbar hårt med alla de små delarna som, som kan göra stor skillnad. Här. Ja, tre ledord som, är, liksom ska gå hela, som ska gå igenom laget och den ni pysslar med. Berätta hur ni jobbar med de där orden. Ja, men vi, de sitter uppe i omklädningsrummet så man ser dem varje dag. Och, vi eh, påminner varandra hela tiden och sen... Eh, det är en vä väldigt enkel sak att eh, ha varje dag hela tiden. Det ska liksom vara på daglig basis. Det, det är ingenting som ska vara bara matchdag eller bara träning eller någonting utan det att påminna varandra hela tiden. och, och, och eh, både, både sig själv men även påminna andra och se om, om det är någon som svävar iväg för mycket. eller där och, och rätta in alla i ledet och nej, men jobba stenåt efter de ledorden. Simon, du har varit med i både framgång och motgång genom din långa hockeykarriär. När det bär lite emot så där, framför mentalt, hur, hur kan man jobba sig ur sådana situationer? Ja, men det är ju mycket. De allra flesta spelarna är rutinmänniskor så det, är rutinmänniskor, så det gäller att, att, att gå till sina rutiner. och verkligen komma samman som grupp eh, också. Eh, det är ju i alltså de här tiderna man, eh, man verkligen visar vad man är gjord av och, och kan, kan vända på sånt här. Och, och sen, eh, jag är alldeles övertygad om att, att vi, vi kommer ta oss ur och då, då kommer vi vara starkare. Än, betydligt starkare än vad vi var innan, innan det började gå eh, tufft här. Mm. Det är såklart lätt att fokusera på, på det negativa i sådana här tider. Simon, vad, vad gör ni för att plocka fram positiva bilder och eh, liksom hitta glädjen och hitta, liksom, eh, ta fram bra grejer som ni gör? Och det, är det, som är det, det, är, det är det som är det tuffa i, i de här... Eh, när det har gått som det har gjort här. Eh. Man är sjukt besviken, förbannad, arg, alla känslor på en, på en gång. Så att, eh, men samtidigt är det viktigt att, och, att ha den här glädjen och lusten. Och, och så det så eh, där, där handlar också om att pusha varandra, eh, berömma, eh, ja, ta fram tränarna, ta fram eh, bra klipp. Eh, även att vi Gör förmodligen den sämsta matchen på flera år mot och så, så finns det små, små grejer som var positiva. vi eh, hade att försöka lyfta dem också så att eh, man får glädje och, och lust och vilja göra alla de här sakerna om och om igen. Idag är en bra dag att börja den här vändningen Simon, när Rögle borta. Eh, vad, vad krävs för att vinna nere i Engelholm? Eh, ja, fantastiskt kul att och, åka ner till Engelholm Det eh, brukar bli härliga, roliga matcher. Eh, och, eh, vi är verkligen taggade till tusen här för vi... vi eh, ja, det, så som man har mått i helgen och efter förra matchen, det, det vill man inte göra igen. Så att, eh, vi, vi kommer eh, gå in med en härlig eh, inspiration och härlig härligt fart i, i gänget och ja, men, tuta på utan de här tre orden som du trycker på att man ska visa när man tar på sig HV-tröjan. Vad, vad blir viktigt spelmässigt liksom för att hitta tillbaka i, ikväll? Uh, ja, men vi, vi spenderar ju alldeles för, för mycket tid i egen zon och, och uh, ja, släpper till alldeles för mycket skott uh, emot oss. Och vi, vi ska minimera tiden i, i våran zon och flytta oss snabbare till, till, till eh, anfallszonen istället och, och sen eh, plantera pucken där och, och jobba därefter. Rögle vad ser du för styrkor hos dem som ni kanske måste se upp lite extra med? Ja, det är med de har många styrkor, väldigt duktiga spelare, eh, bra spelsystem och tränare och så vidare. Så att, eh, det se upp med, med framförallt deras offensiv men även ta sig in framför framför deras kassa. och vi måste komma till fler avslut uh, och uh, ja, men få, få lite kvantitet där uh, för då kommer också målen komma och uh, vi kommer trötta ut motståndarna. Stort lycka till och kör hårt i Ängelholm i kvällsyn. Tack ska du ha.